heter som sagt Frida André. Jag är gynekolog och överläge här vid kvinnokliniken i Bodø. Och jag ska starta med en introduktion om de vanligaste formerna för gynekologisk kräft, symptomer och standardbehandling. Och hvis det är några spørsmål så i salen så man bara räcka upp handen, och hvis det är spørsmål på nett så skriver dere i chatten, och så har Eddie och förmedla spørsmålen till mig, så tar vi det underveis, tänker jag, är det lättaste. Nu ska jag trycka på knappen och se vad som sker. Ja, och det jag har tänkt att snacka om, det är då här i räckefölje efter det som är det vanligaste till det mindre vanliga. Och det är livmoderkräft som är den vanligaste. Sen kommer äggstockkräft, inklusive äggledar- och bukhinnekräft. Förkortas OC i engelsk-amerikansk litteratur för ovarian cancer. Livmoderhalskräft, vulvacancer. Och det här har jag då tagit från nationalt handlingsprogram med rättningslinjer för gynekologisk kräft som blev publicerat i 2021 och från uptodate.com som är en väldigt bra sida där det står mycket uppsummert forskning om anbefallning, lite med lite sån amerikanskt rättat, men mycket passar också i Norge. Livmoderkräft är alltså den vanligaste gynekologiska kräftformen. Det är den femte hyppigaste kräftformen hos kvinnor efter bröst, tarm, lunge och hudkräft. Årligen så är det cirka 750 kvinnor som får denna sjukdom. Genomsnittsålder för att få den här kräftformen är 65 år. Det här är en sjukdom som när den blir uppdagad tidigt så har den väldigt god prognos. Och här ser man då lite i kroppen hur det ser ut. Är det någon som pekar på den här eller? Bäst att peka på den. Naps, hoppsan. Okej. Där. Jag tycker det kanske är det allra bästa i och med att vi har vi på nätet här. Vi ser här med oss att du brukar där. Okej. Okay. Ja. Ja, det är nog lite sån självförklarande här, men livmoderkräft, den utgår då från livmoderslimhinnan. Här har vi livmodern i kroppen. Här är det ett utsnitt. Här är då livmoderväggen. Och så har det livmoderslimhinnan. Och de vanliga formerna för livmoderkräft utgår från livmoderslimhinnan. Kallas också endometriacancer. Och vad är risikofaktorerna för att få livmoderkräft? Det är hög ålder. Det är hvis man har få eller ingen barnafödslar i bagaget. Och det här har med att göra att livmoderslimhinnan den blir skiftat ut och förnyat vid menstruation. Och när man är gravid eller icke har menstruation för att man icke har fått igen den efter födseln, så är det en beskyttande faktor. Så hvis man har att pause från menstruation på en beskyttande måte, så är det positivt. Övervikt är på den andra sidan en risikofaktor, och diabetes är också en risikofaktor, och polycystiskt ovarialsyndrom, PCOS, är också en risikofaktor. Och alla de här, både vid övervikt, diabetes och PCOS, ser man att man kan ha hormonförstyrrelser som gör att livmoderslimhinnan blir stimulerad på en ogynnsam måte över lång tid. Och vid det här PCOS, polycystiskt ovarialsyndrom, det kan också vara att de har sjeldna menstruationer, men de har sjeldna menstruationer på en ogynnsam måte för att du har en långvarig östrogenstimulering som är då det rent motsatta, att när du inte har menstruation för du inte har kommit igång under födseln, efter födseln, då har du en låg hormonsituation. Så att
å ha lite menstruasjoner, det kan være gunstig eller ugunstig, og det har liksom å gjøre hvorfor man ikke har menstruasjon. Og det koker da ned til den her langvarig østrogenstimulering som ikke er bra for livmorslimhinnen. Symptom på livmorkreft, det er ganske godt kjent i befolkningen. Min oppfatning, det er jo blødning etter overgangsalder. Og at blødning etter overgangsalder er noe som man må få sjekket opp, det er ganske kjent både fra bland kvinner og bland leger i forskjellige, både i primærhelsetjenesten og spesialisthelsetjenesten. Og det her med at livmorkreft er noe som regel gir tidlig symptom i form av blødning etter overgangsalderen, og som også er noe som gjør at kvinner tar kontakt med leger og at det blir utredet, det er jo med å bidra på at det blir oppdaget tidlig og at det har en god prognose. Hvis man har mistanke om livmorkreft, så er det første steget i utredningen at man skal ta en vevsprøve fra livmorhullen. Og det kan gjøres på sykehusets poliklinikk eller hos privatpraktiserende gynekolog. Det er en enkel undersøkelse. Man vil også gjøre ultralydsundersøkelse av livmor og eggstokker. Hvis man først har funnet ut at det er en livmorkreft, så vil det være aktuelt med CT-undersøkelse av både brystkasse, mage og bekken, og magnetrøntgen av bekken og livmor, og det er for å planlegge behandling. Og den vanlige behandlingen ved livmorkreft nå, at det er en kikkhullsoperasjon med fjerning av livmor, eggledere og eggstokker. Eventuelt så kan det inngå fjerning av lymfeknuter. Eller rett og slett, det inngår ofte fjerning av lymfeknuter, men det er ikke alle tilfeller som det er nødvendig. Her har jo da kikkhullsoperasjon overtatt for de åpne operasjonene i senere år. Mange er ferdigbehandlet når de er operert, men noen skal ha tilleggsbehandling med cellgift hvis det er en høy risikotype. Og her ser vi da litt grann hvordan det kan se ut inne i bekkenet ved en kikkhullsoperasjon. Det er noe merket her. Skal vi se om jeg tør på står noe med. Her har vi livmor. Og det jeg kan si at generelt så synes nå jeg at det ser ganske greit ut her. Det er ikke noe åpenbare patologer eller sykelige forandringer, utan det her er mer et illustrasjonsbilde av hvordan det ser ut innvendig med en kikkhullsoperasjon. Livmor. Her har vi äggstock, här har vi äggledare. Och så ser det nog ganska fint ut runt omkring, syns nog jag. Och här visar då ett uppsätt lite grann hur en kikkhullsoperation kan gå för sig. Nu görs ju många av de här kikkhullsoperationerna med livmorkreft görs ju med som kallad robotoperation. Det är ju inte en robot som opererar på sånt sätt, utan det är då ett speciellt utstyr som styrs av ett människa. Men principet är detsamma. Nu har jag någon tid, någon klocka eller något sånt. Det kanske du håller koll på mig. Ja, varsågod. Ja. Ja, så kikkhullsoperasjoner ved livmorkreft har vært standardbehandling i 10 år, og vel så det. Så når det gjelder livmorkreft, så er det positive erfaringer med det, fordi at pasienten kommer seg raskere etter en kikkhullsoperasjon enn etter en åpen operasjon. Og så vidt meg bekjent, så er det ikke sett noen ulemper i forhold til spredning når det gjelder livmorkreft. I hvert fall ikke de tidlige former, så det er standardbehandling og god erfaring med det. Og når det gjelder oppfølging i etterkant av livmorkreft, så er det rutinekontroller hos vanligvis på sykehuset eller hos privatpraktiserende gynekolog. Det her er jo det är någonting som det finns en tradition för, men kanske inte så mycket bevis för att det faktiskt är så stor nytta med det.
Det pågår nå en studie som har pågått over noen år, som heter Let's Go, der man sammenligner tradisjonell oppfølging med oppfølging med spørreskjema som alternativer. Det man kan säga liksom generelt om tilbakefall är att de flesta vill få symptomer när de får tilbakefall. Och att rutinekontroller i väldigt liten omfang fångar upp tilbakefall som patienten inte allerede hade følelse av. Och tvärt emot så kan man säga att viss en patient får någonting som de tänker kanske kan vara ett symptom på tillbakafall, så har man sett en tendens till att då väntar man tills man likväl har den timmen på sjukhuset en tid senare. Men det är nog sånt det är organiserat i vart fall hos oss, så långt att man blir kallt in till rutinekontroller i 5 år efter behandlingen till äggstock, livmoderkräft. Det som man ska vara obs på själv är att om man får blödning från skeden efter man har blivit behandlad för livmoderkräft, så är det någonting som man ska checka upp. Oavsett om man har ny timme på psykisk de 2 månader eller om 6 månader. Ja, är det några spörsmål på livmoderkräft? Vilket fan? Har det kommit spörsmål? Ja då. Gäller också dere som följer oss på nett? Ja, visst är det någon som kom på något jättekans går det också bra. Då tänkte jag gå vidare med äggstock, äggledar och bukhinnekräft, som är lite sån sammanfattas som äggstockkräft då. Och det här är kräftformer som kan vara vanskliga att skilja från varandra och som också har lik behandling. Så därför så passar det ganska bra att ha det som en samlebeteckning. Det är den sjätte vanligaste kräftformen hos kvinnor, så den kommer då rätt efter livmoderkräft. Och det är cirka 500 nya tillfällen per år i Norge. Och genomsnittsåldern är 68 år, så det är ganska likt som livmoderkräft. När det gäller riskfaktorer så är det lite detsamma. Här viss risikofaktorn på livmoderkräft för skyttet till menstruationer, så äggstockkräften knyter till ägglösningar. Och här kommer då infertilitet som på listan här. Tidlig menstruationsstart och sena avgångsålder, och det är för det att då har du många ägglösningar. Vid en ägglösning så uppstår det en liten mikroskada på äggstocken som kroppen i de flesta tillfällen hanterar helt grejt och reparerar. Men som är allt det att hvis du har många små mikroskador, så ökar det risikon för att det blir en skada som inte blir reparerat. Sen finns det också ärvliga faktorer, BRCA1 och BRCA2, som är också som är bröstkräft och äggstockkräft, och det som har BRCA1 och BRCA2 har en mycket större risiko för äggstockkräft än det som inte har det. Men jag tänkte inte snacka så väldigt mycket mer om det. Och när det gäller de beskyttande faktorerna, så blir det då det motsatta av det som var risikofaktorer. Graviditet och amning. När man är gravid så har man inte ägglösning. Och när man ammar så tar det som regel längre tid för ägglösningen kommer tillbaks efter födseln. P-piller beskyttar också, för det att när du står på p-piller så har du inte ägglösning. Sterilisering och fjärning av livmor, det är också beskyttande faktorer. Och här tänker man då att vi snackar om ägglösning som risikofaktor för äggstockkräft, men det verkar som det har också någonting med faktorer utifrån, alltså ett eller annat då som kommer in i underlivet via skeden, upp genom livmodern, ut genom äggstockarna och ut i bukhålan. Och hvis du steriliserar så stoppar du förbindelsen mellan äggledare och äggstock. Och hvis du har fjärnat livmodern så har du heller inte någon potentiell kommunikation med yttervärlden. Nå
När det gäller symptomer för äggstockkräft så precis som Siri sa i starten så är det här kan det vara lite sån diffusa symptomer som gör att det kan vara vanskligt att fånga upp tidigt. När man har funnit ut att man har äggstockkräft och går lite tillbaka i tid så kan man se att man de flesta har haft symptomer över tid, men det är inte alltid så det är så lätt att fånga upp tidigt då. Men här är en liten plansch med vanliga symptomer som ju går på att man har ett eller annat i magen som växer och som pressar på olika ting. Det första går på då att man må gå på do och tissa ofta. Det vill man ju kunna göra hvis man har något som trycker på blären. Kan ha problemer att spisa, bli fort mätt. Det trycker det kanske lite uppover istället. Vont i magen, vont i bäckenet. Det också kan vara att det trycker lite längre ner. Och så bloating eller uppblåsthet. Det finns flera symptomer också, men det var det som hade här. Hvis man har misstanke om at det kan dreie seg om eggstokkreft, så er det jo en underlivsundersøkelse med ultralyd som er en god start. Det finnes en blodprøve som heter CA125, som er en sånn kreftmarkør som i mange eller de fleste tilfeller vil være forhøyet ved eggstokkreft, men som også kan være forhøyet ved andre både sykdomstilfeller og andra förändringar i kroppen. En CT-undersökelse av mage och bröstkasse och bäcken ingår också i utredningspacken. När det gäller behandling av äggstockkräft så är det öppen operation som är det vanliga. I vart fall hvis man har en misstanke om detta på förhand. Det vill ju vi opererar ju många så kallade syster på äggstockarna då vid alla gynekologiska avdelningar i Norge och då har man ju gjort en värdering av det här på förhand och kommit fram till att det här är någonting som är övervägande sannolikhet är godartat men i någon tillfälle så kan det ju visa sig att det är kräftförändringar allikväl. Så noen blir operert med kikkelsoperasjon ved äggstockkreft, men hvis man vet om det på forhånd, så er det åpen operasjon som er standardbehandling. Og det vanlige er jo da at man fjerner livmor, äggledare, äggstockar, såkalt fettforkle som henger mellom, som sitter ved tarmene, lymfeknuter og eventuelt blindtarmen. Och någon är färdigbehandlat med operation, men de allra flesta får cellgiftbehandling efter operation. Och här visar då, här har vi då livmoren, så har vi äggledarna till sidorna här. Visar på skärmen också här, kommer den här, pekar. Ser du någonting? Nej, ni ser ingenting va? Den här lilla röda pricken, den visas hos mig i vart fall. Vi kan prøve å se om jeg får bedre som pil på den. Den er bedre. Nå ble det bedre. Ja, så her har vi da äggledare og äggstockar. Og her har vi da, den her står utmerkt som at den er at den er at det er kreft i den. Och när det gäller äggstockkräft så kan det alltså starta i äggstocken, men det kan också starta äggledarkräft. Och det här, jag syns den här ser lite sån, den äggledaren här ser lite sån hiss ut. Och bukhinnekräft, det går ju då på den beklädningen som är det tynna laget som är på insidan i bäckenet. Och när ting har liksom utvecklat sig lite så vill det ju både det du kan se med blotta ögat och kanske också det du kan se mikroskopiskt
ikke alltid var så lett å skille om det har startet her eller der. Og det er det som gjør at man har det som en samlegruppe. I noen tilfeller så går det å skille ut om det er i egglederen det har startet eller i eggstokken. Og generelt så er egglederkreft litt mer hissig enn eggstokkreft. Og også ved eggstokkreft så er det rutiner med oppfølging på sykehus eller hos privatpraktiserende gynekolog. Og de her kontrollene, liksom livmorkreft, det er jo hovedsakelig en tradisjon, og der man ikke har så store belegg på at det her er noe som gjør at du får en økt overlevelse eller at du får påvist tilbake fra tidligere. Det er ikke påvist så store fordeler som jeg ser det, men det er noe sånn vi gjør det. Ja. Som, jeg har et spørsmål til deg, i forhold til det er jo noen som får påvist en braka mutasjon og som på en måte fjerner eggstokkene og så sier du nå at kreft i egglederne er mer hissig enn eggstokkene og det er ikke til å underslå at det er jo en del ulemper med å fjerne eggstokkene og komme i tidlig overgangsalder for eksempel. Kunne man fjerne bare egglederne, og så ikke fått de samme komplikasjonene med overgangsalder, etc.? Ja, det er vel i hvert fall foreslått at man kan fjerne egglederne på et tidligere tidspunkt, og beholde eggstokkene litt lengre i kroppen, før man gjør den definitive og fjerner eggstokkene. Så det er vel noen prosent. Altså, hvis du ikke er klar for å fjerne eggstokkene, så så kan det være et alternativ å fjerne egglederne tidligere. Og ved en sånn profylaktisk operasjon så tar man jo, jo både eggstokk og eggledere som man tar i den. Og det vil jo ha veldig god effekt på eggledere og eggstokkreft som man har fjernet det. Du har fortsatt igjen den lilla risken for bukhinnekreft. Og når man fjerner eggstokker profylaktisk så skal jo det kvinnerne ha hormonbehandling frem til vanlig alder for overgangsalder. Har vi en kommentar fra en annen gynekolog i lokalet her, Torbjørn Følsen, som du må bare vente litt så vi bare får lyd på. Jeg anbefaler vel ikke å fjerne eggstokkene sånn før slutten av 40-årene, sånn 47-48, hvis man skal fjerne eggledere. Før det så anbefaler jeg ikke å fjerne eggstokkene sånn som vi gjør det i alle fall. På brakka igjen også? Ja, altså bra. Når det er en sånn risikoprofil, og hvis den er veldig høy, så gjør man vel anbefalinger også før 48 år eller 47 år. Ja, men gjør dere, dere fjerner egglederen i en tidligere seanse da? Ja, selvfølgelig. Ja, nei, men hvis man kan beholde eggstokkene i kroppen lenger, så er det absolutt en fordel for den det gjelder. Så absolutt. Vi forholder oss stort sett til det som står i veilederen, og det vi får beskjed av fra genetikeren, det er sånn vi gjør det. Ja, da har vi kommit till livmorhalskreft som ju har varit en kreftform som har varit ganska mycket uppmärksammat i senare år. Det är nog säkert. För du går in på det, med att så har vi fått in ett spørsmål från de som följer oss på nätet här. För du säger ju att du sa ju ett lat om kontrollen här att det kanske inte var så viktig, og det er en som lurer på dette her. Jeg trodde kontrollene betyder mye for å behandle tilbakefallet raskt. Nei, det gjør ikke det. Kanskje, kan du bare utdype det litt bedre? Fordi at du skal jo være veldig heldig at du får et veldig tidlig tilbakefall som passer akkurat med når du har timen på sykehuset da. De fleste tilbakefall de kommer
fortrinsvis de første 2 til 3 årene etter operasjon eller etter primærbehandling. Men det vil jo ha en jevn fordeling på når det skjer. Hvis du på sykehuset i januar, så kan det jo være at det noe som mulig å oppdage i februar, og så kanskje du får symptomer i mars, og så har du ikke time før i april. Så at som jeg har lest det hele i hvert fall, så finnes det veldig liten støtte for at du finner tidlige tilbakefall som pasienten selv ikke hadde merket, men som du har god behandling for ved de her rutinekontrollene. Så, men det er litt synsing fra min side, og så tenker jeg at det er viktigere at du som pasient vet hva du skal være oppmerksom på, og at du har en mulighet å ta kontakt og få tilbakemelding raskt der som du oppdager noe som du tenker ikke er sånn som det skal. Sen er jo de her kontrollene, så det er jo noe som både vi leger og etter hvert pasientene blir vant til. Det er liksom det som er vår rutine, det er sånn som vi gjør. Altså, man kan alltid finne ting å snakke om ved de her kontrollene, og det kan jo gjelde å følge opp seneffekter etter behandling. Sen så har du jo naturligtvis et psykologisk poeng både for legen og for pasienten at man gjør en undersøkelse og ser at alt er greit. Men det kanskje ikke har den store medisinske effekten. For det her er en som skriver også at rutinekontroll var 3. måned og en CA 125 forhøyning. Vil du kunne gi en pekepinn på et eventuelt tilbakefall? Ja, hvis den begynner å stige, så kan jo det være tegn på at noe er ferd med å skje. Det er også en litt sånn komplisert ting. Jeg vet ikke om jeg skal gå inn på det. Ja, det finnes fordeler og ulemper med alt. Og hvis den begynner å stige litt, så er det ikke sikkert at du skal gjøre så mye med det allikevel. Og så skal du kontrollere det og se, og da går du kanskje et antall måneder og vet at her er det noe som kanskje er ferdig med å skje. Og vil man da ha den perioden at man liksom har det hengende over seg, at nå er jeg ferdig med å bli dårlig på nytt? Eller vil man heller vente tills man faktisk merker at nå er det noe som skjer? Og det har jeg ikke helt klart svar på. Det er også en som spør, er det rutine å fjerne lymfeknuter? Noen sykehus gjør ikke det. Det er avhengig av... Nei, det er rutine å fjerne lymfeknuter. Det er ikke alle som skal fjerne lymfeknuter, for det kan ha litt med hva slags spredning det er, og hva slags type kreft det er. Så det er vanlig å fjerne lymfeknuter. Noen får fjernet veldig masse lymfeknuter, og får masse plager av det, og noen får fjernet akkurat passe lymfeknuter, og noen har ikke fjernet lymfeknuter i det hele tatt. Det at det ikke er fjernet lymfeknuter betyr ikke at det er gjort noe galt. Så det er ikke sånn at det må fjernes lymfeknuter. Ser det kommer en kommentar her fra din kollega fra Radiomhospitalet. Ja, det, man må bare snakke, det er jeg bare glad for. Ja. Jeg vil bare referere til en studie som jeg gjorde for noen år tilbake, hvor man randomiserte, altså det var... pasienten var ferdigbehandlet for eksokreft, og så fulgte man 1400 pasienter som var delt i to grupper. Den ene gruppen målte senere 25 i begge grupper. Den ene gruppen så var det svar blindet for legen, og den andre gruppen var det så man senere 25. Og den gruppen da som det var blindet, der behandlet man tilbakefallet når symptomene kom, og de fikk da behandling cirka 4-5 måneder, tror jeg det var, senere. Det var ingen forskjell i overlevelse i de to gruppene. Den forskjell man fant, det var at de pasientene som var i gruppen som var blindet, de fikk mindre plager, altså fikk plager senere, fordi de fikk cellegift tidligere. Den andre gruppen fikk cellegift tidligere og fikk da en del plager av sin cellegift. Sånn at det man oppnådde, det var lenger tid uten symptomer.
Ja. Men ingen gevinst I overlevelse om man behandlet på stigende senere 25. Ja. Det var sånn... Ja, jeg også kjenner også til det. Det Veldig, sånn, det, veldig fin studie, ja, ja, bra ja. Studie. Men det klart, det gjelder jo ikke alle pasienter. Neida. Det gjelder de første tilbakefall. Så når man kommer lenger ut I behandlingsrekken, så ikke sikkert dette gjelder, men det var I hvert fall en veldig interessant studie. Ja, så hvis du, konklusjonen var vel liksom at hvis du oppdager ting tidlig, så rekker du å få flere cellegiftkurer og få mer plager av de cellegiftkurene. Så, ja. Ja. Da vi videre på livmorhalskreft. Cirka 350 tilfeller per år. Her medianalderen på 50 år, så det en kreftform som drabbar kvinner som litt yngre enn de andre som vi har sett så langt. Livmorhalskreft vil ofte gi symptomer I form av blødningsforstyrrelse, blødning utenom menstruasjon, blødning etter overgangsalder, blødning ved samleie. Man kan få rar utflod og underlivssmerter. Og en vanlig utredning ved mistanke om livmorhalskreft, då är vi vid den gynekologiska undersökelsen med inspektion av livmorhalsen och vävsprover från livmorhalsen. Där som det är misstanke om livmorhalskreft så är vävsprover bättre än cellprover för det att vid en där som du har kreft så kan det vara mycket betändelseceller och så I den vanliga cellepröven så då är vävsprövarna bättre och också hvis du får en cellepröve som indikerar att detta kan vara allvarliga cellförändringar eller livmoderskreft så är det vävsprövar som ska till och det kan man ta I lokal bedövelse på en vanlig gynekologisk undersökelse. Ultraljud vill ju också vara nyttig för att se på det här. Där som det kommer svar på pröver som visar att det är livmoderhalskreft så gör man en gynekologisk undersökelse I narkose vid det sjukhus som behandlar livmoderhalskreft. Det gör vi inte här I Bodø men det gör det bland annat I Tromsø och på Radiumhospitalet. Och alla universitets sjukhusen. CT av bröstkasse, mag och bäcken ingår I utredningspacken. En magnetröntgen av bäcken och livmor. Det kan också vara aktuellt med PET. Och här ser vi nog lite grann. Här har vi då livmoren, hur den ser ut framifrån. Och här har du hur den ser ut med livmorhalsen hvis du ser in I skeden vid en gynekologisk undersökelse. Och här är det då normalt. Här har vi en tidlig livmorhalskreft som är på livmorhalsen eller livmortappen som du vill kunna se när du ser in I skeden. Och vart eftersom det blir mer uttalt så vill du få en större förändring I livmorhalsen och som när den får växa nog växer ut genom livmorhalsväggen och livmorväggen. Och då vill du kunna få som ett stort sår in I skeden. Risikofaktorer för livmorhalskreft. Här har vi fått mycket ny kunskap I senare år. HPV som står för humant papillomvirus som ligger bak de allra flesta tillfällen av livmorhalskreft. Det finns över 50 former för HPV där någon har stor sannolikhet för att förorsaka cellförändringar och vidare livmorhalskreft. Många är förstås harmlösa och någon ger heller kondylomer, könsvårtor. Och här ingår ju HPV Vaccinen ingår I barnevaccinationsprogrammet sedan en del år tillbaks. Och det är ju stor
stor tro på at det her vil gjøre at livmorhalskreft vil bli betydelig mindre vanlig i fremtiden, forutsatt at man får en god dekning på barnevaksinasjonsprogrammet. Og HPV er jo en, eller i hvert fall frem til nå, en virus som er veldig vanlig, eller det er ikke en virus, men det er en virusfamilie som er veldig vanlig. Og de aller fleste som er seksuelt aktive vil bli smittet med dette en eller annen gang i livet. I de fleste tilfeller så har jo kroppen et immunforsvar som gjør at man kvitter seg med denne virus som med andre virus. Men hos noen så blir det en vedvarende infeksjon som kan gi opphov til celleforandringer og til slutt kreftforandringer. Og hvis du har et nedsatt immunforsvar, så vil det kunne øke risikoen for at man får en vedvarende infeksjon med HPV. Behandling ved livmorhalskreft. Hvis man har en veldig liten svulst, så kan det være at det er tilstrekkelig å behandle dette med konisering. Og da er det ofte så at du har tatt en celleprøve som viser forandringer. Du er hos gynekolog og får tatt vevsprøver som viser celleforandringer, og så gjør man den koniseringen. Og når man får svaret på den, så viser det seg at det er en eller annen, nå kan jeg ikke eksakt 0,1 eller annet millimeter kreft, som er ferdigbehandlet med konisering. Men så det her er svulster som er mikroskopiske. Hvis du går litt opp i størrelse, hvis små svulster, jeg har ikke skrevet noe eksakt mål, men det er små svulster, så er det fjerning av livmor og lymfeknuter i bekkenet som er behandling. Ved litt større svulster så er det strålebehandling i kombinasjon med cellegift. Og det her viser bare den her koniseringen, som jo er en veldig vanlig behandling. Første omgang en behandling for celleforandringer, men noen små svulster vil også kunne behandles med konisering, som jo er et lite inngrepp i lokalbedøvelse, der man da fjerner en liten bit av livmortappen. Och när det gäller fjärning av livmor vid livmorhalskreft, så är det ofta radikal hysterektomi, som det kallas för, där man då går liksom lite ut vid sidorna för att få med gott nog med väv. Det är inte en operation som jag själv har någon praktisk erfaring med. Men jag regnar med att han som sitter föran här. Men det här visar då sånt som man gör en vanlig fjärning av livmor vid en, där man har en muskelknuta eller ett annat sån gåartad sjukdom, kan man då enten ta bara livmoren eller man kan ta med äggstockar. Och hvis man då ska göra en radikal hysterektomi, så är det en större operation. Det är väl det som är konklusionen av det hela. När det gäller behandling av livmorhalskreft som är lite mer avancerad, som inte ägnar sig för operation, så är det en kombination av strålebehandling och cellgift som man ger. Man startar med utvändig strålebehandling mot livmor och väggen. Limor och bäcken, och man kombinerar det med cellgiftkurer med cisplatin som man ger en gång per uke. Och när man har fått den här svulsten och krympa samman tillräckligt, så går man över på invändig strålbehandling av limorhalsen. Och det här är en behandling som kan pågå in till 7 veckor. Och det här visar lite grann om den här invändiga strålebehandling, där man då har livmor, och här har man då strålebehandlingen, och så går det också lite upp i livmoren här. Så det är ju här som du ska ha effekt med strålebehandlingen.
Og det her jo en hard behandling. Strålbehandling av livmorhalskreft en hard behandling. Og da vil man få akutte bivirkninger av strålbehandlingen. Og det her det får man jo da i det området som behandles, som jo nere ved bekkenet. De aller fleste vil få plager med vannlatning, smerte ved vannlatning, hyppig vannlatning. Det går ut over tarmen, og magesmerter, diarré. Man får sårhet i skjeden og i underlivet. Og den här strålingen går också ut över äggstockarna så att man kommer i övergångsålder av strålbehandling för livmoderhalskreft. Och kombinationen med det här cellgiften gör att man kan få lave blodceller under behandlingen. Uppföljning efter livmoderhalskreft, hvis man kunde operert, så er det vanlig oppfølging med rutinekontroller som jeg snakket litt om. Dersom man har hatt en strålebehandling, så er det vanlig at man gjør en responsevaluering, som man kaller det, etter 3-4 måneder, med en gynekologisk undersøkelse i narkose, fortrinsvis, MR-bekken og CT-undersøkelse. Når det gjelder de her rutinekontrollene, så er jo situasjonen lik som for de andre kreftformene, at det er usikker verdi av det her. De fleste som får tilbakefall, de får symptomer, og de fleste tilbakefall kommer i løpet av de første 2-3 årene. Ja, er det noen som vil si noe eller spørre noe om HPV-vaksine eller hva som helst? Nei. Vi har fått et spørsmål der. Hvor lenge kan man forvente såret i skjeden etter stråling med livmorhalskreft? Ja, så den akutte stråling, den akutte sårheten, den vil jo gi seg i løpet av 6-8 uker, kanskje. Men det er klart, og det kommer inn på mitt neste foredrag, at strålebehandling mot livmorhalskreft ger ofta problemer på lång sikt med sårighet i skeden. Så det vill kunna bli plager med skeden. Det vill kunna vara någonting som bara fortsätter. Det finns det någonting man kan göra som jag kommer in på i det behandlings. Men akuta plager rör sig, men det har sen effekter. Det har det. Mm. Mm. Det du har nevnt her nå, egentlig på alle disse sykdommene som du har gått gjennom, er jo en relativt standard behandling som har pågått til mange og mange år. Ja. Vi har jo fått noen åpninger nå for immunterapi, også på genkreftområdet. Hva tilbyr dere der? Ja, nei, altså, her i Bodø så vi... det är i stort sett inte vi som bestämmer behandlingen då, utan vi får uppskrifter från Tromsø och en tillfälle från Radiumhospitalet som vi förhåller oss till. Så vad som är det sista innan immunterapi, det ska jag inte säga någonting om, för det vet jag inte så gott. Torbjørn, du ska in på scenen här rätt på. Du kan kanske säga något om det då, men du kan ju säga något också. Kan du komme opp, så ser vi deg litt lettere fra de som følger oss på skjerm også. Ja. Nå i det siste så har vi har fått muligheten til å gi pembrolizumab til livmorhalskreft. Der hvor det er, da tester vi vevet om de har en sånn genetisk mutasjon eller PD-1-positive celler. Og hvis de er det, så kan man gi pembrolizumab ved tilbakefall. Så det er det noe å gi åpning for. Så det har vi gjort til noen pasienter. Da gir vi det, kan vi gi det i kombinasjon med cellegift eller så som singelbehandling. Så kommer det jo antageligvis nye preparater og nye immunbehandlinger på livmorhalskreft. Det er ganske interessant, for det foregår ganske mye forskning akkurat nå på livmorhalskreft.
på avansert sykdom. Nå snakker jeg også om avansert, altså pasienter som har spredning og som har avansert sykdom. Mm. Vi får jo kanskje også, når vi får Kristina Lindemann med oss her og skal snakke om forskning etterpå, så får vi vel også høre litt mer om hva som... Hun har veldig god oversikt over alle studier som vi er med i, og også andre internasjonale studier som vi ikke er med i. Mm. Vi har fått et spørsmål til her, og det om det anbefalt med HPV-vaksine etter livmorhalskreft. Ja, det som står i både det fra myndigheterna och alltså en HPV-vaccin vill ju beskydda dig mot ny smitta. Men en vaccin vill inte beskydda dig mot någonting som du allerede är smittat med. Sen vet jag att det brukas en del och att man kanske har sett någon effekt av att ta det selv om man har det, men det har ikke kommet i gjennomslag i retningslinjerne, så det offisielle er at det vil beskytte mot ny smitta, men ikke mot noe som du har smittet med. Så det du egentlig sier nå er at hvis en voksen dame får livmorhalskreft og ønsker å ta denne HPV-vaksinen etter at behandlingen er over, ja, så må hun betale det selv. Det er ikke noe som du offentlig stiller opp med. Det er ikke skadelig å ta den, men om det har noen effekt... Ja, det tror jeg. Mm. Ja. Ja, just. Kommentar fra salen. Du må bruke mikrofonen. Hei, lurer på om den HPV-vaksinen og barnevaksinasjonsprogrammet, vet du hvor mange år det tar før vi kanskje ser en nedgang? Eller kanskje vanskelig spørsmål? Ja, nå er jo de som er fødda i 91, de var jo omfattet av den her opphentningsvaksinasjonsprogrammet. De fikk det litt sent, men de har jo altså blitt 31 år nå. Sen de som fikk det i barnevaksinasjonsprogrammet, de er kanskje 25 nå. Og sen så er det litt hva man velger, hvilken vaksine man velger, for det finnes jo de som... Det er HPV 16 og 18 som er de mest hissige når det gjelder livmorhalskreft. Og de har jo vært med i den vaksinen som har vært gitt i alle omganger. Sen hadde man tidligere en vaksine som gikk på 4 typer, tror jeg. Men det som man gir nå tror jeg bare er den 16 og 18, ikke sant? Jeg ser på deg. Jo, jeg tror det er den 16 og 18. 16 er den som er mest hyppig i livmorhalskreft, og så kommer 18 som nummer 2, men så har du en ganske stor gruppe med sånn annen høy risiko som ikke er like hissig som 16-18, men vi skal vel se en nedgang nå etter hvert, skal vi ikke det? Det andre foredraget mitt, så har jeg noen interessante kurver. Så vi... To be continued, ja. Fortsetning følger, ja. Følg med utover dagen, så får vi vite. Ja. Ja, då ska jag gå på den fjärde och sista kräftformen som jag ska ha i mitt föredrag då, som är vulvacancer, som är kräft i de yttre könsorganerna, cirka 80 tillfällen per år. Hyppigst förekommande bland de mellan 60 och 70 års ålder, men förekommer också hos yngre. Och här ser man lite hur det kan sitta, men det sitter ju alltså på utsidan i underlivet. Och när det gäller vulvacancer så finns det två ingångar i det hela. Och den ena är då att detta kan vara förorsakat av HPV, det vill säga den samma virus som ger livmorhalskräft. Men så kan det, den andra ingången är en sjukdom som heter lichen sclerosus, som är en sån inflammatorisk hudsjukdom i underlivet. Risikofaktorer kan vara immundämpande behandling eller svekket immunförsvar. Här står också diabetes som risikofaktor. Det här är en sjukdom som ger symptomer. Här har jag fått med några procenttal. Klö, bränning, sårdannelse, blödning, smärta och att man kan ha en
en synlig svulst eller kanske vanligare en sår. Sårdannelse, men det kan också växa utöver. Här vill det också vara aktuellt att ta en vävsprov från svulsten för att finna ut av utbredelse vill det vara aktuellt att göra en CT-undersökelse. Magnetröntgen av bäckenet och här kan också PET vara behov för. Behandlingen går ut på att fjärna svulst eventuellt i kombination med lymfeknuter i lyske. Hvis man har en större svulst så kan det vara aktuellt med strålbehandling eventuellt i kombination med cellgift. Det kan också vara så att man har operation först och strålbehandling i efterkant. Och här ser man då lite exempel på hvordan en sån operation kan gå för sig då, när man då fjärnar, hvis man tänker att man har en svulst. Svulst här så fjärnar man ett ganska gott område alltså. Och så syr ihop det efterpå. Och här har då lymfeknuter i lysken som kan vara aktuellt att fjärna. Och det var det jag hade på detta föredrag. Någon som har några spörsmål till det? Eller ska vi ta 5 minuter? Eller? Ja? Ja. Du skrev smerte 5%, betyr det at det var 5% av alle pasientene som har smerte? Som initialsymptom på vulvakanser. For at det er litt avansert sykdom, så har alle smerter. Og så går det kanskje litt... Det er store smerter. Ja, og så går det kanskje litt over litt i brenning. Hva er brenning da? 40% brenning og 5% smerte. Så det... Men når du begynner å spørre dem, ja. De klarer ikke å sitte mange. Nei. Selv med små svulster. Ja. Men de vil ikke si noe. Nei, det kan godt være så, ja. Vi har satt deg opp på et nytt foredrag, som ja. Du egentlig allerede 10 minutter på overtid i forhold til. Ja, men jeg tror... Jeg lurer på om vi kjører på det, og så da har vi en halvtime til før vi tar en pause. Ja. Ja, och det var nog laddat in här så det går nog på seneffekter efter gynekologisk kräft. Så jag skulle bara fortsätta på samma, inte sant? Ja. Och de här seneffekterna det kan ju ha komma av flera olika ting. En ting är ju operation och vad som eventuellt är fjärnat. Cellgift vill kunna ha seneffekter. Stråling vill kunna ha seneffekter. Och hvis man har fått behandling som gör att man kommer i övergångsålder så vill ju det också ha effekter och ska snacka lite grann om hormonbehandling alltså för övergångsålder. Och en väldigt vanlig ting är ju fjärning av livmor. Och vanlig fjärning av livmor är ju någonting som blir gjort det är ju en vanlig operation som blir gjort huvudsakligen på grund av blagerskildes gårtade förändringar som muskelknuter och blödningsplager och smärtor. Och vid vanlig fjärning av livmor så är det ofta lite långtidsplager. Det är en liten risiko för att man kan få framfall när man fjärnat livmoren. Det är också lite risiko för urinläckage efter fjärning av livmor. Hvis man istället gör den här radikala fjärningen av livmor som jag visste lite tidigare så tar man ju mer av väven vid sidan om och då är det lite vanligare med problem med att tömma blären. Och den här bilden såg vi tidigare som bara illustrerar att vid en radikal hysterektomi för fjärning av livmorhalskräft så tar man lite mer än vad man gör för en vanlig fjärning av livmor. Lymfödem är någonting som man kan få. Enten hvis man vid operation har fjärnat många lymfeknuter i bäcken eller efter strålbehandling. Här visar det då olika typer där man ser att det här vänstra benet blir större och större.
Lymfödem är någonting som någon fysioterapeuter är flinka till att behandla och att det är viktigt att man har kontakt med en fysioterapeut som har det här som intresseområde och här går det då ut på att få ner hävelsen. För hvis man ikke får ned hevelsen så blir det til slutt et selvforsterkende system der den aktuelle kroppsdelen blir mer og mer hoven. Så det gjelder å få ned hevelse. Det kan man få med kompresjon og med forskjellige treningsøvelser og så at det her må holdes ved like. Cellgiftbehandling är någonting som kan ha effekt över lång tid vedvarande. Det som är ganska vanligt är att man kan få nedsatt följelse i fingrar och tär. Det här är någonting som ofta kommer i förbindelse med kur och i starten så går det ofta bort för man får nästa kur, men hvis man får mer allvarliga biverkningar så är det någonting som blir förvärrat vid verkur och som också kan bli vedvarande nedsatt i ettertid. Man kan få hörselnedsättelse och öresus och man kan få Raynaud's fenomener som är att fingrarna blir kvitt. Strålebehandling, och här tänker jag då främst på strålebehandling för livmoderhalskräft som ju är en hard behandling. Illustrationsbilden, jag tror inte den som ligger här har livmoderhalskräft, men den visar strålemaskin. Och det som snackar vi lite om akuta plager av strålebehandling. Men av långtidsplager på tarm efter strålebehandling för livmoderhalskräft så är det då diarré. Här kan man ha effekt av diverse mediciner, Imodium, Visiblin. Man kan få plager med magesmärtor. Man kan få en sån strålutlöst betändelse i endetarmen som ger blödning från tarmen och vedvarande problem med hyppig avföringstrång, avföringsinkontinens eller att man inte får tömt sig fullständigt. Man kan också få plager med urinblären som vedvarar. Det går på inkontinens, det är på överaktiv blära att man väldigt hyppig vannlatningstrång om att lata vannet även om det bara kommer lite. Någon kan få blodig urin på grund av sån betändelse. Och här är det blärträning, att man må lära blären att tåla lite mer som kan ha effekt. Strålingen kan också ha skador, långtidsskador på muskler och skelett med smärtor, mikrofrakturer. Och här kan fysioterapi vara till hjälp. Och så kom vi lite grann på det som spörsmål på seneffekter på underlivet efter strålebehandling för livmoderhalskräft. Då vill det ju ofta vara så att skeden blir mer trang, törr. Och ofta kan vara smärtor i skeden. Alla som genomgår strålebehandling för livmoderhalskräft får information om, och de ska också få sånt dilatatorsätt som är alltså såna stavar av olika störelser som man då ska putta upp i underlivet för att liksom förhindra att det skrumpar och hålla det öppet. Och som gynekolog så kan jag säga att det är väldigt forskjellig hvordan underlivet ser ut efter strålbehandling för livmoderhalskräft. För någon så visas det nästan inte i det hela tatt.
Och om det är för det att de har varit heldig med strålefält eller för det att de har brukt dilatator eller för att de liksom har hållit igång. Det vet jag inte, men för andra så är skeden alltså liten och trang i efterkant. Stråling på med livmoderhalskräft gör som sagt att man kommer i övergångsålder. Och det här är ju så att genomsnittsåldern för livmoderhalskräft var 50 år, men det är ganska många som är i 30 åren när de får påvisat livmoderhalskräft. Och det anbefalles hormonbehandling till de som kommer i övergångsålder på grund av livmoderhalskräft. Och hormoner har inte någonting med livmoderhalskräft att göra, och det kan tryggt brukas. Det kan också vara aktuellt med testosteronbehandling vid manglande sexlust till följd av strålebehandling mot äggstockar. Och så ja, det är säkert någon spörsmål. Testosteron, så är det en som kommenterar här att som säger att hon upplever att lägen är svärt restriktiva med testosteronbehandling och faktiskt svärt uviten om detta kan hjälpa. Varför är det så lite kunskap om detta? Och det gäller både fastläkare, gynekologer och senskadecenter. Ja, det här är ju någonting som har kommit i senare år. Det är ju inte någonting som har brukt i 40 år, utan det är någonting som har kommit de sista 10 åren kanske. Det finns inte något preparat i Norge som är registrerat för eller har en dosering som är anpassat till kvinnor. Utan här får man då bruka det som är för män, och så ska man då ha en mycket, mycket lavare dos. Så det, det har kanske inte blivit så känt ändå, och så är det alltså, när det inte finns ett preparat så blir det lite mer plunder och häft och experimentering, så jag tror att det är för det att det inte är så känt. Torbjørn? Det är väl för man är ängstlig för biverkningarna. Hjärt-karsjukdom ökar faran för hjärt-karsjukdom. Jag husker jag hade en kvinna som stod på det i många år, alltså hon, jag vet inte hur många år hon brukte, men 10 år eller något sånt. Och så kom hon, hon går som är privat, och så kom hon tillbaka och hade haft hjärtinfarkt. Och då slutade hon. Om det var därför, det ska jag sagt, men det är bara så, det är väl det som är grunden till att många kvinnor säger för att ge testosteron. Det är biverkningar. Ja, och sen är det ju inte så enkelt. Alltså, i och med att du kan inte ta en tablett, du kan inte ta ett plaster, utan du ska ha liksom en tiondels av den krämen, och så ska du följa det upp. Och det är väldigt fort att när du tar de här blodpröverna så ser du att den dosen som du har är för mycket. Så det är lite det är lite mer. Ett område du bör forskas mer på, med andra. Ja, om det bör forskas mer på, men det är klart, alltså, det hade ju hjulpit hvis vi hade ett preparat som var doserat. Det fanns ju ett preparat för en del år sedan som var i kvinnedosering, men det blev ju trycket av en eller annan grund. Och jag tror inte det var trycket på grund av biverkningar, jag vet inte varför det var trycket, men ja. Ja, då kommer vi till fatig, som ju då är fysisk, psykisk eller mental utmattelse som heller inte blir bättre eller inte responderar nog på att man bara får vilt sig. Det kan man få av cellgift, man kan få av strålbehandling. Det första som man ju bör göra hvis man är väldigt sliten och det inte hjälper om man vilar, det är att man gör en slags prioritering av de uppgifterna som man gör i löpet av dagen. Är det verkligen nödvändigt att jag gör allt det här, eller hur kan jag liksom få mitt jobb eller mitt liv att gå lite bättre upp? Man bör också vara uppmärksam på medicinbruk. Det är nog en medicin, det gäller både blodtrycksmediciner och smärtestillande sånt som gör att man kanske blir tröttare än man tränger. När det gäller fatig efter kräftbehandling så är det anbefalt med fysisk aktivitet. Och då ska man inte gå på full fart med en gång, men att fysisk aktivitet, det hjälper faktiskt. Så det anbefales till alla. Och så är det viktigt att man får i sig riktig näring, att man prövar att sova.
Och kognitiv beteendeterapi är någonting som kan hjälpa. Och så något som kommer upp för tid till annan så är det hyperbar oxygenbehandling. Det är med behandling i tryckkammar och som finns vid Högelands universitetssjukhus. Det är inte en mirakelkur, men det är något som kan vara aktuellt vid behandling av senskador efter strålbehandling. Virkningsmekanismen är att stimulerar nydannelse av blodkar. Det är en ganska långvarig behandling, 6 veckors behandlingstid, och effekten den kommer också efter lite tid. Men det är något som finns. Då tänkte jag avslutningsvis skulle säga någonting om hormonbehandling efter gynekologisk kräft. Det är ju någonting som kan vara aktuellt för de som får behandling som gör att det kommer i övergångsålder, eller för de som allaredan för behandlingen hade plager med övergångsålder och som fortsatt har det efterpå. Och vad är det för behandling som då gör att man kommer i övergångsåldern? Det är ju upplagt att fjärna äggstockar gör att man kommer i övergångsålder. Visst man får strålbehandling mot bäckenet som man får vid livmoderhalskräft så gör det också att man kommer i övergångsålder. Och mitt budskap är att de flesta med plager för övergångsålder kan faktiskt få hormonbehandling. Och när kan hormonbehandling brukas? Ja, vid livmoderhalskräft så kan det brukas utan restriktioner. Alltså för det vanliga, alltså det som kunde ha fått ellers kan också få visst haft livmoderhalskräft. Och detsamma gäller vid vulvacancer. När det gäller äggstockkräft så vill ju många har passerat övergångsålder för de får en äggstockkräft och de vill ju inte ha behov för det i efterhand. Men för yngre kvinnor så kan hormonbehandling brukas vid äggstockkräft. Det finns någon undantag och det är lite sån långsamväxande svulster som är följsamma för hormoner och som på behandlingstidpunktet hade vuxit lite stora. De ska helst inte ha. Och när det gäller livmoderkräft så kan det brukas om du har en tidig form för livmoderkräft. Också här både vid äggstockkräft och livmoderkräft vill ju de flesta inte vara aktuella för det att de har riktigt plagorna för det. Det här är sjukdom som uppstår efter avgångsåldern. Men jag upplever lite som gynekolog på lokalsjukhus att en del kvinnor har en onödvändig frykt för hormonbehandling som gör att de plagas onödvändigt. Och när det gäller hormonbehandling, östrogen kan gärna brukas som plaster. Det har en mer gunstig effekt när det gäller effekter på kroppen med blodfetter och risiko för blodpropp och sådana ting. De som har livmor igen, det vill ju vara de som har fått behandling för en livmorhalskräft med strålbehandling. De ska ha gestagen i tillägg. Testosteron har vi varit lite inne på. Och lokalt östrogen för törrighet i skeden, det kan brukas av de allra flesta. Och nu har jag visst kört på lite på slutet här, så nu har jag faktiskt kommit i mål. Ja. Ja. Men vi har nu ett spørsmål här. Vad kan man göra för att bedre lette neuropati i fötter och fingre efter cellgiftbehandling? Ja, det har jag inte någon sån vidunderkur på dessvärre. Tid vill ju hjälpa lite. Vill ju kunna tänka att liksom lite sån fysisk aktivitet och sånt vill ju kunna hjälpa med att du har ett muskelsystem och att du har liksom kroppen i som gör att du kanske kan hantera det bättre. Jag har inte någon sån specifik behandling för det. Siri, jag vill säga något. Siri. Jag har lite sån egna erfarenheter men sånt jag har lite tips.
kanskje. Ja. Gå frem, du, Siri. Så jeg tenker at i forhold til jeg har jo behandlet og både fått operert og strålt og fått cellegift, sånn at jeg har jo fått de fleste steinskallene også. Men sånn som stråleskade tarm, det har du på en måte hørt at du får konstatert at du har det, og så får du imodium helt til, og det her 12 år siden jeg ble behandlet. Så for et par år siden så kom jeg bort til en gastrolege som sa, har du vært til en gastroenterolog? Nei, det har ikke jeg. Og da dro jeg dit, og så fikk jeg behandling på en medisin som heter Kvestran. Og jeg har fått et nytt liv. Og jeg tenker, hvis jeg hadde fått det for 10 år siden, så hadde jeg nok stått lenger i jobb. Jeg jobbet til jeg var 62, men jeg kunne godt ha tenkt meg å jobbe i dag også. Og det andre, når du hadde vært gjennom den behandlingen jeg hadde vært gjennom, så fikk jeg beskjed om at du må være oppmerksom på at du kanskje kan få fatigue. Fordi at du har hatt såpass tøff behandling, så tenkte jeg at det skal jeg i hvert fall ikke få. så da var det hardt treningsregime, og jeg har aldri hatt fatigue. Så det du sier om i forhold til med å holde seg i vigør og røre på seg, det tror jeg er innmari viktig. Men i forhold til neuropati så har det funket. Går på puta, men det går fint det. Sånn at det er litt sånn erfaringer, men jeg tenker hvis du får et senskadesenter nå, hvis jeg kunne fått komme inn på et senskadesenter når jeg var ferdigbehandlet og fått beskjed om på en måte noen har sagt til meg alt som kan oppstå, så lymfødem, så jeg visste hva det har vært og kunne klart å forholde meg til det. Så det tror jeg er kjempeviktig at vi får flere senskadesenter nå. Og at vi kanskje kan bli overført til spesialisthelsetjenesten i forhold til de forskjellige plagene, sånn som tarm for eksempel. For det er når du har strålt sønder og sammen, så får du trøbbel med tarmen. Sånn er det bare. Nå er de kanskje bedre i dag. De fjerner færre lymfa. Tror jeg behandlingen er jo bedre enn jeg var for 12 år siden. Og jeg tenker også at senskaden blir færre. Så det håper jeg virkelig, og det tror jeg faktisk at det er sånn det er. Jeg har fått en kommentar eller spørsmål her også, om Vagi-5 kan det gis etter eggstokkreft når man har passert 70 år? Ja, ja, Vagi-5 er altså, det er den som har det her, lokalt østrogen, som da brukes mot tørrhet i skjeden, kan også brukes mot urinveisinfeksjoner. Og spørsmålet var eggstokkreft og Vagi-5. Ja, ja, om det kan brukes når man har passert 70 år, er det kanskje ja. Hovedessensen i spørsmålet? Ja, det kan det gjøre. Og det vil jo virke da lokalt på slimhinnene i underlivet. Det vil ikke gi noe hormonbehandling til kroppen for øvrig, og det er greit å bruke det.